Hej och välkomna till Courtside den här veckan som kommer handla om Wimbledon. Jag, Fredrik Jönsson, vikarierar för våra eminente tennisredaktör Henrik Larsson som är på lite andra äventyr. Men nu har jag två personer som är lite mer erfarna i det här programmet än vad jag är. Jonas Björkman, välkommen. Tack så mycket. Och Maria Sandlund Tomsvik. Tack så mycket. Vi kan ju börja innan vi går in på Wimbledon och prata lite om Franska Öppna. Där vi hade segrare på damsidan, Schiavone, och Nadal som slog Robin Söderling på herrsidan. Vad var ditt intryck av Franska Öppna? Oj, det är så många intryck man får under de där veckorna. Det är så mycket man kan få med sig. Jag kan ju inte låta bli. Det första som kommer är ju att jag är så imponerad av Nadal. Vad han gör i år. Det kändes från början som han var så målmedveten och... Ja, så som han spelade mot Robin i finalen sen, det var ju bara en sak i sikte från hans sida hela vägen och hela hans grussäsong. Vann han 20 matcher, förlorade en ett eller två set eller vad det var. Det är helt magiskt. Så, och sen att Schiavone går och vinner, det är alltså grattis till den som satte pengar på henne innan den turneringen började. För jag tror inte ens hon var med på listorna, alltså, det är sån skräll. Men det är en rolig skräll tycker jag, för hon fyller 30 nu i juni. En jättehärlig lirare, en jättefighter, har varit kuggen i deras Fed Cup-lag som har vunnit flera gånger. Så det är en sån här tjej som man unnar framgång och som jag tror är rätt sund för damtennisen. Att man kan se att en kort lirare kan vinna Franska mästerskapen som nästan 30-åring. Det är rätt häftigt och jag tror det är en bra utveckling. Vad är intressantast för dig, Jonas? Ja, det är ju Maria som är experten här. Hon såg ju hela 14 dagar där. Så att, ja, jag håller med. Schiavone tyckte jag var häftigt för också. Precis som Maria säger här, men det är ju en kanontjej också. Otroligt trevlig och glad och träna väldigt hårt, så att det är roligt att se liksom att det kan utvecklas och komma på senare år. Och jag tror för hennes del så har hon kanske gett upp de tankarna att det kanske står där som segrare, och det kanske därför också nu helt plötsligt resultatet kommer, för att förväntningarna inte är där. Så det tyckte jag var väldigt skoj. Även Samantha Stosur, överraskning i final, slog många av de bättre, och det är kul att se två tjejer som spelar grustennis, som spelar med topspin, spelar med lite tanke och finess. Jag tyckte det var väldigt positivt. På här sidan så håller jag även där med. Man såg redan i år när Nadal gjorde sitt schema att han inte skulle spela på hemmaplan i Barcelona direkt efter Monte Carlo. Det visade direkt vad han hade för mål med grussäsongen. Det var att vinna Paris. Så att, han gjorde det ruggigt bra. Jag tyckte Robin gjorde det fantastiskt än en gång. Men jag tyckte han vek ner sig lite i finalen. Jag håller kanske inte riktigt med att det var Nadal som spelade mesta tennis. För jag tyckte faktiskt att Robin såg lite mentalt sliten ut. Jag tyckte inte han hade samma fokusering. Och tyckte när han inte fick det där breaket tidigt i andra set så tyckte jag det såg ut som att han gav upp. Lite för tidigt, men vilken prestation att gå till final två på raken. Wimbledon börjar på måndag och mellan Franska Öppna och Wimbledon så har vi haft lite tennis. Det har varit Halle, Birmingham och Queens. Där vann Sam Querrey och i Birmingham blev det Linna som tog Sharapova. Och sen hade vi en förlust, väldigt överraskande för Roger Federer i Halle mot Leighton Hewitt. Och Jonas, vad betyder de här turneringarna inför Wimbledon? Det är klart de betyder mycket. Federer spelade väl inte förra året Halle, men annars har han väl vunnit de sista 5-6 åren. Det känns som att han har haft den pokalen hemma hos sig. Och förutom den förlusten nu mot Hewitt då, så är det väl bara Nadal som har slagit han på gräs. Så att det är klart att lite överraskande är det ju. Att Sam Querrey går och vinner på gräs, det är jag enormt överraskad över, för jag tycker absolut en kanonserv och slå hårt, men rör sig inte speciellt bra, och framförallt då på låg studs på gräs så är det väldigt överraskande att han gick hela vägen. Men det var ju verkligen helt upp och nedvänd Queensvecka. Normalt sett är det alltid favoriterna som går framåt. Djokovic fortfarande problem med sin form, Murray fortfarande problem, Nadal då åkte ut mot Lopez, så det hände ju verkligen allt. Och Marty Fish då, som är en duktig grässpelare men ligger 90 på rankingen. Jag tror han är väldigt nöjd trots allt till gått till final och få tillbaka lite goda poäng och klättra på rankingen. Vad betyder Roger Federers förlust så han är Wimbledon? Jag tror inte så mycket, och Hewitt är en riktigt bra grässpelare också. Jag kan glädjas lite med Hewitt där som kämpar på, har varit mycket skadad och fortsätter att komma tillbaka. Så imponerande av honom, men jag tror för Federers del,
Jag tror inte han oroar sig. Han har siktet inställt redan på Wimbledon, så det är nog ingen fara. Att förlora en eller två gånger på 6-7 år, det hade jag haft jättebra med. Jag tror det är lugnt. Men samtidigt, det är intressant med de här grästurneringarna. Jag är också förvånad över att Query går och vinner. Men man ser Lina och man ser Fischer långt framme. Många av de här, Hewitt, han är väl också snart 30. Många av de här lite äldre, lite mer erfarna. Man behöver vara ganska smart för att lira bra på gräs. Så då, ibland försvinner de här jättekanonerna. Då säger jag inte att Nadal och Federer inte är smarta, men det blir alltid lite överraskningar de här veckorna innan Wimbledon. Sen tror jag att under Wimbledon, då kommer de stora kanonerna liksom hålla hela vägen. Men de här turneringarna brukar bli lite kaos. Och det tycker jag är roligt att det rör sig om lite grann. Nadal blev skadad, kände av lite i benet, baksida lår. Kan det vara något frågetecken för honom, tror du? Jag vet ju inte, det vet ju bara de precis närmast honom, men jag såg ju hans matcher där i Queens och han kände av lite, tog behandling under ena matchen, men tog ingen behandling sen mot Lopez, den matchen han förlorade. Men då tyckte jag, om man ska tolka lite, att det såg ut som okej, jag har fått in mina två gräsmatcher här, det är okej. Man såg inte den där yttersta glöden hos honom i den matchen, även om Lopez gjorde en kanonmatch. Så jag tror, jag fattar inte riktigt varför han faktiskt åker till Queens och spelar efter att vinna franska. Åker dit och spelar singel och dubbel. Den är svår att förstå. Så han kanske fick ut exakt det han ville av det besöket. Jag tror inte han skadar i någon fara. En som däremot inte har spelat i varken Queens eller i Halle är Robin Söderling. Han har laddat upp på ett annat vis med lite lugnare matcher. Kan jag tänka mig lite träningsmatch och annat. Är det rätt eller fel, tror du, för Robin? Jag tror det är rätt. Tittar man på förra årets resultat när han då slog igenom med blixt och dunder, och det blev ju en helt annan hype runt honom medialt och allting. Så att då fick han ju de här två veckorna att det tar det ganska lugnt. Han åkte över tidigt till London, kunde träna på banorna där och samla lite kraft och energi. Så att jag tror att de kände att det funkade bra förra året och förhoppningsvis kan det funka lika bra i år, och förhoppningsvis kan han spela ännu bättre i år i Wimbledon, vilket jag tror han kommer göra. Jo, men det har gått bra i franska två på raden. Bra kan ha två finaler. Nu är det dags för Wimbledon igen. Har han fått den tryggheten som behövs i Wimbledon tidigare, tycker du, för att kunna lyckas det här året? Det är klart att det är betydligt svårare. Det är lägre studs och det är inte samma förutsättningar som gruset. Jag tycker grus nästan är hans bästa underlag, måste jag säga. Det är väl där jag tycker han har störst chans till att vinna en Grand Slam. Och kanske i så fall hardcourt. Jag tror nästan Wimbledon är den som jag sett som svårast. Just med tanke på att det är många killar som kan störa honom på ett helt annat sätt med korta slice och stoppbollar och rycka mycket mer. Men jag tyckte vad som var kul att se i Paris var att han rörde sig mycket bättre i djupled, vilket man kommer dra nytta av på gräset. Och tyckte även det var en bättre explosivitet också. Så att det är ju någonting som han och Magnus jobbar väldigt hårt på. Så jag tror förutsättningarna är snäppet bättre i år.